tappar i den volten. Så att jag tror nog ändå att Stigå får ta det väldigt lugnt från start. Och jag skulle bli förvånad om han lyckades få ledningen direkt. En dålig start fick istället nummer 7, Dream of Victory. Men snabbt ut till nummer 6, Sontad. Favoriten är med som tredje häst. Som andra häst följer nu nummer 4, Victory VIP. Så galopperar nummer 4, Victory VIP, alldeles framför favoriten. Som kan få lite bekymmer där. Då tar sig nummer 4, Victory VIP, ut ur fältet. Och som andra häst följer nu nummer 7, Dream of Victory. Och bakom den då favoriten nummer 2, Bubka Bob. Bakom den följer sen också nummer 3, All Mine. Så kör vi första 500 där. Som går efter snabba 1.17. Och då övertar nummer 7, Dream of Victory, och Torbjörn Jansson ledningen. Så följer då nummer 6, Sontard, som får favoriten nummer 2, Bubka Bob, på utsidan. Det är nummer 1, Speedy M, upp i ryggen på favoriten i det tredje paret utvändigt. Så följer invändigt nummer 8, Garuda. Garuda har utanför sig nummer 9, Kalmon, i det tredje fjärde paret. Så följer också nummer 12, Miquillo, invändigt i det femte paret utvändigt. Och den sitter nummer 10, Lion Eyes. Så följer också nummer 13, White Dot, med nummer 11, Dame Ego. Så avslutas det invändigt med nummer 15, Beachfire, och 14, Oliver Cash. Och man kör första varvet efter 18,5. Favoriten, Bubka Bob, alltså på utsidan utav nummer 7, Dream of Victory. Det här loppet startar alltså inte nummer 5, Senate Long. Dream of Victory står i 6 gånger pengarna. Favoriten får alltså gå den tuffa vägen, utvändigt. Så börjar vi sista varvet där favoriten då nummer 2, Bubka Bob, är på utsidan och ser fortfarande väldigt, väldigt pigg ut. Jag tycker däremot att nummer 7, Dream of Victory, på insidan har lite bekymmer med travet runt svängarna. Bakom följer sen Sontard nummer 6. Speedy M nummer 1 kan inte vara med och kommer det här på det här sättet bli lite bromskloss. Många fastnar bakom, bland annat Miquillo, men det gjorde inte nummer 10, Lion Eye, som mycket fort kommer upp som tredje, fjärde häst, eller sjätte häst när det är 650 meter kvar. Måste gå till attack igen ut i tredje spår. Första 500 på sista varvet har vi kört där och det går då på en Aderton. Och det är Lion Eye nummer 10 som är attack ut i tredje spår. Bakom försöker sen också nummer 12, Miquillo. Det är också nummer 11, Dame Ego. Det är Miquillo som nu är till attack långt ut i spåren. In på upploppet är det fortfarande nummer 7, Dream of Victory. Med favoriten Bubka Bob på utsidan. Stig och Johansson tittar ut och ser, finns det något där bakom? Han ser att Sontard sitter fast där bakom. Nu som först kör han undan, men har han upptäckt att de kommer fort? Det har han inte, för Bubka Bob kan inte tända om. Men det gör istället nummer 12, Miquillo, som har gått en tuff väg och kommer att klara av den. Nummer 12, Miquillo, vinner den första V65-avdelningen. Hästen satt ju faktiskt hermetiskt fast när det var 800-900 meter kvar utav loppet. Nummer 12, Miquillo, vinner sitt första lopp för året och det gör han då i V65 där han förra året vann många, många segrar och imponerade stort då. Han vinner före nummer 15, Beachfire, och trea blir nummer 2, Bubka Bob. Oddset 8,54. Platserna 17, 22, 14 och segertiden så fina som 1.16,8. V65-2 över 1640 meter, silverdivisionens hästar. Här får vi nog chansen att se att det kommer att gå väldigt fort i det här loppet, har känsla av. Omsättning på veckans V65 är 26,22 miljoner kronor. Och favorit är nummer 6, Pro Crown, och Per Lennartsson, ett Eskilstuna ekipage. Hästen skulle ha varit med över 2160 meter på Gävle. Och vi kommer iväg i det första försöket. Det är starkt gjort. Det är alltså nummer 1, Savas Hanover, som får nummer 3, Lirin, på utsidan. Som trycker på ute i tredje spår, och så favoriten nummer 6, Pro Crown.
Bakom följer invändigt nummer 8 Dream Shatter och en mycket, mycket snabb start av nummer 11 The Fireway som hamnar i tredje paret utvändigt. Där bakom följer sen invändigt nummer 9 Clean Oven som utanför sig har nummer 2 Kotta Sy. Favoriten nummer 6 Pro Crown fram till nummer 1 Savas Hanover. Och de öppnar första 500 på 12,5. Jag förstod att det skulle bli en riktig öppning i sånt här lopp. Bakom följer sen nummer 8 Dream Shatter. Utanpå den nummer 3 Lirin. Det går fort i loppet. Därefter följer sen nummer 9 Clean Ovens. Och Clean Ovens har snett utanför sig. Nummer 11 The Fireway. Ensam följer sen nummer 2 Kotta Sy. Bakom Kotta Sy följer nummer 10 Gary Cortiflo. Som nu får nummer 12 King of Sydney på insidan. Så drar de på enormt där framme. Så följer också i det näst sista paret är det nummer 7 Crown Flower. Oj, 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 vad rundrar på. Första varvet har vi kört där. Och det går på 1.13 blankt. Ah, det är fortfarande då nummer 1 Savas Hanover som har tryck ifrån utvändigt utav nummer 6 Pro Crown. De har dragit ifrån en bra bit. Det är The Fireway som tar upp jakten bakom The Fireway. Försöker också Kotta Sy så försöker även nummer 5 Step Proud. Savas Hanover drar undan med Pro Crown på utsidan. Det är The Fireway och det är Dream Shatter nummer 8. De är 20-30 meter kvar ner. Försöker de attack bakifrån med bland annat då Crown Flower. De är trötta, mycket, mycket trötta. De kommer tillbaka här bakifrån för de är fruktansvärt trötta där framme. Savas Hanover har fortfarande greppet. Och det är, ja, de kommer sakta men säkert, men de kommer inte att nå fram. Nummer 1, Savas Hanover och Ola Samuelsson vinner V65-2 efter en våldsam öppning utav loppet. Nummer 1, Savas Hanover och Ola Samuelsson vinner V65-2. Efter den tuffa öppningen är det mycket, mycket starkt att komma till mål. Och han vinner före nummer 6, Pro Crown. Och trea blir nummer 8, Dream Shatter. Oddset 4-24. Platserna 17-22-34. Och segertiden 1.14,1. Det är nytt svenskt spelat mellan de här två. Snabbt ut. Galopp blir det för favoriten nummer 5, Oblixot. Snabbt utifrån är det nummer 7, Fjärde Missen. Och nummer 6, Smoking Ås. Galopp också för nummer 4, Unit. Så följer då som tredje häst nummer 2, Tom T. Hall. Som snett innanför sig har nummer 1, Gersha Express. Så följer också nummer 10, Speedy Best. Bakom nummer 2, Tim T. Hall, följer nummer 9, Bosse P. Finalen följer sen invändigt nummer 8 som fjärde häst. Första 500 där går efter 20,5. I det femte paret sitter invändigt nummer 11 Vicky Ego. Så sticker favoriten Obliksot trots sin galopp. Ger han sig iväg ut i tredje spår. Fältet avslutas alltså av nummer 11 Vicky Ego. Utvändigt om den nummer 3 Viktor Mont. Nu är risken att favoriten kan bli hängande här ute i tredje spår. Tom T. Hall nummer 2 och Eriksson vill gärna inte släppa ner favoriten härifrån nu. Där har vi kört första varvet, går på 1.20. Så försöker då Svanstedt backa ner i ryggen, kommer faktiskt ner i andra paret utvändigt när nummer 9 Bosse P och Tommy Hanné inte kunde täppa till där riktigt när det var tempoökning. Nummer 7, Fjärde Missen i ledningen med nummer 2 Tom T. Hall på utsidan. Bakom följer sedan nummer 6 Smoking Ås med favoriten. Nummer 5 Obliksot. Galopp blir det för nummer 10 Speedy Best. Så har favoriten faktiskt svårigheter redan nu att gå med. Men det är klart den där hårda forceringen gjorde väl att det varit mjölksyra. Då är det attack ifrån nummer 9 Bosse P. Försöker dra med sig också nummer 3 Viktor Ma. Men det är nummer 7, Fjärde Missen, som får tryck utav nummer 2, Tom T. Hall. Första femmorna på sista varvet efter 1.17. Det är Smoking Ås som jagar på. Så är det också nummer 1, Gersha Express, som smyger upp som fjärde häst. Galopp igen för favoriten nummer 5, Obliksot. Tom T. Hall har övertagit ledningen.
Först in på upploppet, har tryck utifrån sig ifrån nummer 6 Smoking Ås, och så kommer också nummer 1 Gersa Express. Den står faktiskt i 50 gånger, men så galopperar den even när den ska gå i närkamp. Men Tom T. Hall har 100 meter kvar utav loppet och har ett grepp. Smoking Ås nummer 6 bryter ut många spår, men det kommer alltså att bli nummer 2 Tom T. Hall och Åke Eriksson som vinner V65-3, och han avslutar sista varvet efter 1:16, och det var alltså dubbla galopper för favoriten. Tom T. Hall har bara gjort 8 starter i sitt liv, och här vinner han då sin tredje seger, och det var alltså i V65. Och han vinner före nummer 6 Smoking Ås och trea nummer 1 Gersa Express. Oddset 3:15. Platserna 15, 17, 61. Och seger 1 har han, nummer 2 i Casanova Free, nummer 3 Black and White, nummer 4 Don Kiwi, nummer 5 Bravo Sund, nummer 6 Think Tank, och sen är det också nummer 7 Lansson och nummer 8 Sadie Newton som alltså tävlar om de här 100 000 kronorna. Rekord för loppet har alltså Emil på 13,3. Men har man vunnit ett 16 meters lopp före här 14:01 utan bilstart, så kan man ligga så att det kan bli en tid runt 1:13 och kanske under, va? Man får hoppas att det i alla fall blir lite fart på loppet. Bilen släpper fältet där. Vi ser, kan då nummer 1 Bravur Sund försvara sitt innespår? Det är Think Tank utifrån som trycker på. Däremellan är det också sen Don Kiwi nummer 4. Så följer då nummer 2 Casanova Fri. Och så blir då Sadden Newton nummer 8 hängande ut i spåren. Så galopperar Don Kiwi. Och ja, kan det bli lite strul där. De försöker Think Tank backas ner i tredje paret invändigt. Det är Sadie Newton nummer 8 som är på väg fram emot favoriten nummer 1 Bravur Sund, och vi kör första 500 där som går på, ja, har faktiskt underkant 1:12, det går 11:30 ungefär. Som femte häst följer sen nummer 3 Black and White, och där bakom sen nummer 5 Bravur Sund, så följer nummer 7 Lansson och nummer 4 Don Kiwi. Favoriten nummer 1 Bravur Sund i ledningen med nummer 8 Thaddy Newton på utsidan. Bakom sitter då nummer 2 Casanova Fri och nummer 6 Think Tank. Sen är det invändigt i det tredje paret. Nummer 5 Bravur Sund. Utanför den nummer 3 Black and White. Och så följer också Lansson nummer 7. Don Kiwi nummer 4 har redan utgått ur loppet. Vi kör första varvet där som går på 14:30. Attack ifrån nummer 3 Black and White i tredje spår. Black and White debuterar också första gången här i gulddivisionen. Har inte varit ute mot såna här tuffa hästar. Lansson nummer 7 följer med bra ut i tredje spår i ryggen där ute på Black and White. Och så bakom tassar också då nummer 2 Casanova Fri som var trea i det här lilla elitloppet bakom Bravuren då. In på upploppet fortfarande Bravur Sund nummer 1 igen längs led. Det är Black and White och det är Lansson där bakom. Så det är också Bravo Sund som har letat sig loss och kommer nu fort ut i tredje spår. Men det är fortfarande favoriten nummer 1. Och så kommer Casanova Fri loss. Men det är för sent från det här läget. Det är bara 60-70 meter kvar av målet. Nummer 1, Bravur Sund. Och Björn Larsson vinner V65-4 Mälarpriset. Och hästen ser ut bara att bli bättre och bättre. Björn Larsson och Bravur Sund vann mycket enkelt, vågar jag påstå, Mälarpris. Men han är inte favorit när det gäller V65-sträcken. Det är nummer 3, Charlie Toss, som är det. Galopp blir det för nummer 3, Charlie Toss, direkt från start. Galopp också för nummer 8, Golden Star M. Galopp också för nummer 4 Lady Honolulu, och även för nummer 6 Yankee Champ. Det har varit mycket galopper där, och favoriten då nummer 7 Killer Brolan direkt till ledningen. Före nummer 5 Top Charlie B. Så följer också Puss Crowd som tredje häst. Därefter en liten lucka till nummer 11 Gustavo L. Bakom Gustavo L är det nummer 9 Soot Melody. Så följer också nummer 10 Monarch Scott. Snett bakom den nummer 12 Dynamite Sun. 1:17 kör man de första 500. Och det är alltså favoriten nummer 7 Killer Broline i ledningen. Har nummer 5 Top Charlie Bill bakom sig. Puss Crown nummer 2 har glidit ut ifrån det tredje paret invändigt.
invändigt, och som tredje häst tar sig nummer 10 Monark Scott. I det fjärde paret sitter sen utvändigt nummer 11 Gustavo L. Favoriten nummer 7 Killer Broline får hållas där framme. Om man kör första varvet där går inte fortare än 20. Lugnt tempo där framme alltså för favoriten som börjar sista varvet där med nummer 2 Purscraft på utsidan. Bakom sitter sen nummer 5 Top Charlie Bill, på utsidan av den nummer 11 Gustavo L. Så följer också då invändigt till tredje paret nummer 10 Monark Scott med nummer 9 Soot Melody. Så följer Yankee Champ nummer 6 som snett utanför sig har nummer 12 Dynamite Sun, och så avslutas det med något illa travande nummer 3 Charlie Toss. Killer Broline fortfarande i ledningen. Det är Gustavo L nummer 11 som har glidit ut till attack i tredje spår. Första 500 på sista varvet gick efter 19. Fortfarande ingen märkvärdig tempo. Bakom sitter sen Top Charlie Bill nummer 5. In på upploppet är det alltså favoriten Yankee Champ nummer 6 som har galopperat, smyget invändigt, går till attack ute i tredje spår, kommer fort, men fortfarande är det favoriten som har greppet. Det är Yankee Champ som kommer bakifrån, men favoriten har greppet och kommer att klara det här. Ja då, nummer 7 Killer Broline och Lasse Lindberg vinner V65-5. Det var ledning från start till mål och jag tyckte ändå att det var en enkel seger till slut. Sista varvet gick efter den och 16. Nummer 7 Killer Broline, han tog den närmaste vägen till mål. Ledning direkt och sen spårade han ända hem och vann säkert med över en längd. Och han vinner före nummer 2 Purscraft och 3 nummer 6 Yankee Champ. Oddset 3 och 28, platserna 15, 21, 18 och segertiden 1:18,0. Värdet då på V65 efter 5 avdelningar 1 krona spelet 1545 kronor och på 70-öres alternativet 1081 kronors värde. Veckans V65 har avslutats med stoeliten 1640 meter och bilstart. Favorit är nummer 5 Tina Toy som står i 3 gånger pengarna. Och andra hans favorit är nummer 1 Shishels som står i 4 och 20. 4 och 10 går också, står faktiskt nummer 10 States Entrance också i. Om nu Tina Toy vinner i dubben kombinationen 7 Killer Broline och 5 Tina Toy så ger det oddset 13 och 14. Med nummer 1 Shishels så ger det 17 och 18. De är andra hans favoriter på dubben. Och tredje hans favoriter nummer 10 Stage Entrance. Och ihop då med Killer Broline som ger 21 och 42. Det var alltså dagens dubbelodds det. 1640 meter med bil. Nummer 1 Shishels är ju mycket snabb ut bakom bilen. Det skulle vara konstigt om hon inte får ledningen. Om hon nu travar iväg felfritt och bilen släpper fältet där och det blir jaga. Shishels är snabbast ut. Så kommer de utifrån också. Det är Samina Mojo. Ska hon överraska och komma ner där? Nej, det gör hon inte. Tina Toy, favoriten. Nummer 5 följer som fjärde häst. Och så backas då Samina Mojo. Det är nummer 7 för att komma ner i ryggen och gör det. Upp som fjärde häst invändigt är det nummer 2 Sally Brodda. Och favoriten Tina Toy blir nu hängande ut i spåren. Om det inte är någon som kommer och avlöser. Det gör det, ser det inte ut att göra. Det var faktiskt nummer 8 Pershing Marie som blev hängande i tredje. Men Sven Berger som kör vill inte komma dit fram. Ja, första 500 gick väldigt fort. Jag hade lite över 10. Hade 10 prick förresten. De första 500 meterna utav loppet. Det är en rejäl öppning det. Med nummer 1 Shishels i ledningen har då favoriten nummer 5 Tina Toy på utsidan. Bakom följer sen Samina Mojo nummer 7 och Spinoni får ju ett perfekt lopp i det andra paret utvändigt. Sen följer det nästa par invändigt Sally Brodda nummer 2,
som har Stage Entrance nummer 10 på utsidan. Och första varvet går efter 1.12. Det går alltså fortare då än vad man körde i guldmissionens lopp där Bravur Sund vann. Det är attack ifrån nummer 6, Don't Cry For Me. Då glider också nummer 10 Stage Entrance ut till attack ut i tredje spår. Och Spinoni blir fast där. Håkan Eriksson uppfattade nog inte att de kom väldigt fort bakifrån. Om ni tittar där på Håkan Eriksson som kör Spinoni så lutar han sig nästan tillbaka. Han har så mycket kraft kvar i det där läget. Kisel fortfarande, men det är Tina Toy och så kommer de bakifrån. Det är också då Lucky Lip som kommer. Det är 4 hästar sida vid sida. Kisel kan inte klara av det här, utan det blir nummer 10 Stage Entrance som lyckas vinna och gör ett mycket bra lopp. För att det gick ju så pass fort hela tiden, samtidigt så var Spinoni fast med allt kvar i mål istället. Olle Goop började med nummer 12 Miquilio och han avslutade veckans V65 genom nummer 10 Stage Entrance som vinner före nummer 1 She Shells och trea blir nummer 6 Don't Cry For Me. Oddset 4.04 och platserna 22, 26, 46 och segertiden 1.14,4. Kombinationen 7 Killer Broline och 10 Stage Entrance på dagens dubbel ger oddset 21.42. Omsättningen var 5 634 795 kronor. Så har vi dagens rätta V65. Det började med...